Hej Emil Forsberg, hur känns det inför säsongen? Det känns fantastiskt. Vi har laddat bra, tränat bra, spelat hyfsade träningsmatcher, så det känns fantastiskt bra. Hur mycket vet du om motståndarlaget på lördag Öster? Att det är ett bra lag, men att det är ett lag vi ska slå, utan tvekan, det tycker jag. Har du fått några rapporter om hur gräsmattan ser ut där nere? För att Öster är ju ett av få lag som spelar på naturgräs. Jag har fått rapporter om att gräset ska vara bra. Jag har fått lite rapporter på att Öster inte ska vara redo heller, av lite källor. Om att de inte riktigt är där de ska vara. Så jag tror vi ligger bra till. Hur ser närmsta timmarna här fram till lördag ut? Ja, träning nu. Hem, ta lugnt, kasinot. Sen reser vi. Är det imorgon ni reser då, eller? Ja. Nej, det är... Jo, det är imorgon vi reser. Det är fredag morgon. Vi reser imorgon vid 8:00. Halv 9:00. Då tackar vi Emil och önskar lycka till. Tack, tack.